Det ringte och men det så här, det är pura arabiska tillstånd hvis kvinnor inte släpper till årarna i färgen och hade välrätt. Ja, för så rättliga fördagsliga uttal vi vet att för det finns det inte överhuvudtaget demokrati vi vet att utlocka nästan hälften av folken som bygger från avskan. Förr hade varit enstottare tidigare. Men jag hade att man ska anse efter vill jag säga att det bara konfolk som ombåder beitevirne. Det är det inte. Det är en forferdelig stander. Hvis vi ikke tar med London her og i konfolk ikke har noe særlig å si, ikke slipper det atkvøa, så det felagsfyrt til London at det til atterskomen, her fatakradømme, her ikke framborer. Och så har årskifte och här vid politiska rättfästingarna varit allmäntliga smälar. Vi har alla helst haft en tunnel till Sans och Sandöten och säkert en av Soria i Ötlenfören hem är väl av det. Jo, jag menar mer ångsvägna att de kanske tar mest viktiga instanser i våra välfärdssamhälle inte hade varit ens väl fyra som där är i det. Kommer vi inte diskutera om det är nog väl fyra i det, men vi Ötlenfören hälsoväske, allmannaväske, det har inte haft god kår och men det mer. Kostnader hvis man skal nevna det så det länge vävra mål vi ötlas här ödsnon. Välfärdssamhället när man blir så utbyggt som det är. Så det visar sig alltid till att det är välfärdssamhället som är och det är ofta konfolk som har trust av för att få det är så ölig avgörande för konfolk att kunna leva, att kunna börja ha döms att arbeta och ha en familj. Men ett samhälle utan välrättliga kvinnor, det kan släcka umynda med. Vi kunne ta Saudi-Arabia som døme til dømes. Kanskje forrige hørte seg ut som Saudi-Arabia om konfolk ikke hørte noe så sagt. Forrige hørte å se fatakar og øylige smälar ut hvis det ikke hørte å give kvinnen noen velrett for 100 år siden. Det här var grunden till så många trobladgarna som det här var ärast där till att se att vi har stora spurningar om arbetsmarknaden, om lönarmoner och om att dronjer inte orda täcka sån här utbyggning som tar är halvt där skulle göra. Eftersom man varnas till så är som en stor trobladgar är här norrmaner som är i samhället som är så ingräkna att vi inte kan gång sucha det. Det är att män är stora och kvinnor är inte stora hemma kanske hvis en kvinna arbetar nek så må hon automatiskt vara en vanlig mamma eller också galia hemmafronten och det här stereotyperna som ju inte passar längre. Det här alltid är den största trobladgen och kanske det som vi må göra några vi kanske bära tog att till underskott av kvinnor i förrjun och i vad läst är en orsak till att kvinnor inte känner sig åter och i som stereotyperna som är också dominerande i förrjun. Men jag har alltid till att den största trobladgen är kanske till att manfolk tårar bättre att schacka fram än konfolkna och tog det att herra rötter inte alltid lukar väl ombåda. Tandagen vi kommer här till att kvinnor kunde vara allt det som de vilja och män kunde vara allt det som de vilja. Även när vi är hemmagängande så har hotel till det. Tycker vi det kommer rädda läkt. Vi har ett trobladgarn att vi har öjlarna kvar inkompetenta manliga lärare, manliga stjórar. Och till tandagen kommer vi har lika som nekvar inkompetenta kvinnliga lärare, kvinnliga stjórar, lika som nekvar inkompetenta politiska lärare. Ja, så har vi det chansen.